Och varmt välkomna till kökets helgtips. Idag ska jag bjuda på ljuvliga, segermjuka cookies med vit choklad, citron och tranbär. De här kakorna är försvinnande goda och det jag börjar med är själva degen. I vanliga fall så brukar jag göra cookies med rumstempererat smör. Men till de här cookiesarna så kommer jag att smälta smöret för att göra dem extra knäckiga. Så smöret smälter jag på medelvärme och under tiden så kommer jag att grovhacka den vita chokladen. Den vita chokladen och de rostade macadamianötterna hackar jag grovt, men de kommer ta plats i degen först i slutet när hela degen är klar. Jag har tagit lite av den vita chokladen och ställt åt sidan för att spara till garnering. Och nötterna tycker jag är väldigt goda att ha i degen för att de ger en knaprighet och en nötig smak. Just macadamianötter är lite mer milda i smaken och lite krämigare än andra nötter. Men du kan ta vilka nötter du vill eller utesluta dem helt och hållet. Jag tillsätter lite citronskal i kakdegen också för att ge lite fräschhet och syrlighet för att bryta av sötman från den vita chokladen. Sen ska jag bara vända ner vetemjöl, bikarbonat och salt tillsammans med den vita chokladen och macadamianötterna. Sen ska degen få vila i kylskåpet i ungefär 20 minuter för att stelna och sätta sig innan den skopas upp och gräddas i ugnen. Sådär, nu har degen fått en fin och fast konsistens och det som återstår att göra är att skopa upp degen på plåtar med bakplåtspapper. Jag använder mig av en glasskopa, men det går minst lika bra att väga degbitarna och sen rulla dem till bollar så man plattar till lite lätt på plåten. Sen ska de gräddas en plåt i taget i mitten av ugnen på 175 grader i ungefär 10-12 minuter eller tills kanterna har fått en fin gyllenbrun färg och så att de har liksom tappat den här smöriga glansheten i mitten på kakan. Men fortfarande är ljus och mjuk. Det är först när man svalnat på plåten som de når den perfekta konsistensen. Nu är de här ljuvliga kakorna klara. Härligt segmjuka cookies med vit choklad, macadamianötter och tranbär. Receptet det hittar ni på köket.se. Ha en underbar helg. Hejdå!